Om du skulle vilja betta lite på roulette eller spela coinflip, gå in på csgopolygon.com, jag lämnar länk i beskrivningen. Och glöm inte att uppge rabattkoden LUDSE, så får du lite gratis mynt att betta med. Och om ni vill följa mig på Twitch, Instagram, Twitter, allt skit så finns det i beskrivningen. Och såklart så får ni inte glömma att gå med i min Steam-grupp. Tjena allesammans, välkomna tillbaka till en ny video. Och idag så ska vi öppna lite mer paket. Det är kul att öppna det är kul att öppna paket. Och som ni ser där så har vi en till grej från de här kungarna, Sandberg, som skickat till mig. Så vi ska se vad det är. Och jag vill tacka Sandberg så otroligt mycket för både den här stolen och för det där, vad det nu är. Eller jag vet vad det är, men det får inte ni veta. Fast det kommer ni ändå få veta i titeln. Ja, men det är ett skrivbord i alla fall. Det jag har just nu ser ut så här, jag kan filma. Alltså det är så jävla fult och dåligt. Kolla här. Känner ni här eller? Alltså det är ett... Jag vet inte vad det är för märke. Alltså det är jättedåligt. Det här jag spelar på. Visst, jag tycker det är skönt för jag har vänt mig. Men alltså det är... Jag tror inte att det är bra. Alltså det jag kommer fått nu är mycket bättre. Men i alla fall, vi ska i alla fall öppna paketet. Och det är inte lika stort som stolen. Så såklart kommer inte videon bli lika lång. Men om ni vill se mer öppning som jag får grejer så får ni smasha en like. Jag kommer länka skrivbordet i beskrivningen. Och tack så fan till Sandberg. Men jag tycker vi kör igång. Och den här gången ska vi inte hämta en köksgaffel, utan vi ska inte hämta en kökskniv heller. Vi kan ta den här, jag tror det räcker att ta den här som jag skruvade fast skruvarna på stolen med förut. Jag tror det räcker att slita i den eller ta på nycklarna och skit, men vi får se. Men vi kör. Okej, boys, då kör vi. Boys and girls, det kanske är lite tjejer som tittar på mig också, vad vet jag. Men vi tar ett par nycklar här, vänta, här har vi moppenycklarna då. Så kör vi helt enkelt, vi kör. Man får ta det lite lugnt så inte någonting går sönder, men det ska nog bli bra det här. Så där någonting, vänta lite grann, måste fixa till allt så att det är bra. Ja, den här var trög. Så ja, boys. Wow, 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 wow! Yeah, här har vi någon... Från Sandberg i alla fall, det är några papper som man, om man vill skicka tillbaka det tror jag. Om det inte funkar eller någonting. Jag vet inte. Men här har vi i alla fall. Här har vi. Skrivbord. Vad heter det? Inte skrivbord, det är tangentbord. Från Sandberg, mina fucking bröder. Nu ska vi ta upp den här då. Får se. Det är, jag vet inte om den är mekanisk. Thunderstorm keyboard står det där. Men jag vet inte vad det är, alltså det ska bli kul där, det ska bli kul att testa. Det ska bli kul att testa. Gaming, jag vet inte, vänta, jag ska ta med kameran och filma bättre här, kolla. Som ni ser, det är nog gaming, vad det nu är. Sån här tangentbordet. Och sen tror jag att, ja här. Så kan man välja färg på tangentbordet. Det finns switch color står det. Det finns... röd, blå och lila ser det ut som. Men jag vet inte fan om man öppnar här någonstans. Här har man öppnar på sidan. Så okay. Det kan stå någonting här på baksidan. Vi kan läsa. Sandberg Thunderstorm Keyboard är ett Gedigit. Vad fan står det? Skitsam, orkar inte läsa. Thunderstorm. Det är så här massa. Jag vet inte om ni ser. Det är så här blixtar på tangentbordet. Ser ni? Jag tror ni ser. Sen vad är det här för knappar då? Home, mail, volymknapp. Jaha, sådana där. Det där blir bra. Så har vi så här. Så har vi två kameror. Det här blir bra. Nu ska vi fixa upp där också. Så let's go. Kolla här liksom. Kolla att jag är en port. Kolla det här. Vad är det här för skit? Alltså det är liksom... Alltså jag vet inte vad det är. Jag spelar med det här jättelänge. Och det är ju skönt. Men ja, nu är det jättedålig vinkel på mig också. Men det är skitsamt. Okej, nu lyser tangentbordet också som ni ser. När jag kopplar det så börjar det lysa. Jag vet inte, hur ändrar man färg då? Kanske... Vad heter fan? Här, okej. Okay. Man klickar på den här för att ändra färg också. Man klickar på den här knappen. Jag vet inte vilken färg jag kommer vilja. Jag tror jag kommer vilja blå. Finns det lila också? Röd, jag kör på blå.
Men det var i alla fall allt för den här videon. Här har vi skrivbordet, jag kan visa det en gång till. Jag tackar inte upp det. Det lyser blått eller lila eller rött. Man får välja själv. Jag ska ha blått. Men det var i alla fall allt för videon. Hoppas ni tyckte om det. Lämna en like. Sandberg, nere i beskrivningen. Tack så mycket för tangentbordet och för stolen. Men det var i alla fall allt. Så hörs nästa video. Shoot.